In i sista ordinarie matchminuten av första halvlek på Gamla Ullevi, det är Djurgården som försöker hitta på något, men Agbosomunde slarvar och Erik Bassombeng sliter åt sig bollen och kan göra sitt första mål i Gais-tröjan i Allsvenskan. Och det var precis mot slutet av första halvlek, vi är nämligen inne i den 45:e minuten när Gais kvitterar 1-1. Erik Bassombeng målskytt för Gais.